ljus här. Känns om. Ja, det är i alla fall mitt på dagen och klockan är 2. Elias, sätt dig här bak. Ja, vi hade tänkt i alla fall att göra 2 videos idag. The Team Tag och The Light Core. Ja, han har en sak att visa för er. Bäst du gör en sak. Det här är en fladdermus. Där måste du. Det här är en fladdermus. Han heter Lightcore. Ni undrar för säkert varför jag har den här. Ni undrar. För att det är Lego Chima. Okej. Titta på vingar. Sätt dig ju. Och han är gjord av Lego. Ja. Vi första så här, vi tänkte det här kommer att, men du får ju sätta dig närmare. Jaha. Ja, vi tänkte i alla fall göra 2 videos idag. Men sluta. Ni får inte klaga på ljuset. Klaga på mig. Okej. Vi tänkte först göra The Life Tag. De finns. Jag ska verkligen försöka. Men jag vill inte vara med i kameran. Jo, kom igen Elias. Annars får du inte visa mera Lego i andra videon. Okej! Kom då. Men jag kan inte visa surfande och gå. Nej. Han har tappat bild. Okej. Han är ju första också frågan. Vilket då var det bästa? Alltså vilket då har varit det bästa Elias? Din födelsedag. Nej, men vilket år tyckte du var bäst? Min födelsedag. Detta året eller något annat år? Ett annat år. Vilket år då? 25 maj. Ja, men hur gammal skulle du fylla då? 7. Du har inte ens gjort det! Just det! Jag fyllde 6 år. Så men i år då fick jag lite Lego, spindelgrotta och skorpion. Ja. Yeah! Men kom närmare Elias. Får bara hämta lite av mitt Lego? Nej, får det får du göra snart. Mitt bästa år tror jag att det var 2008. För då har jag faktiskt min lille plår. Okej, jag kommer följa nu. Vilket år har varit det sämsta året? Mitt sämsta år har varit 2000. 2000. Varför? För jag var inte född då. Det var 2 år innan jag föddes. Vänta, jag säger mitt. Ja. Vilket år då? Det är Sveriges nationaldag. Sämsta år? Ja, Sveriges nationaldag. Det är bara en dag. Men vilket år har varit det sämsta? Det ska jag fundera på. Hallå? Elias, du får flytta. Sådär, vi får typ göra så. Mitt sämsta år har varit 2000. Det var när de river. Det var inte sämsta år. Men det här första frågan, vilken var det bästa år? Det var när vi åkte till Norge faktiskt. Nej, det var min farsa då och hade bästa. Men mitt bästa år var när jag åkte. Okej, fråga 3. Om världen skulle gå under, vad skulle du då göra sista dagen? Att springa fri. Det är hans teori. Men jag skulle nog samla alla vänner, släkt, kompisar och sånt. Och de närmsta typ. Har du inga närmsta kompisar? Men... Okej! Ja. Men sluta Elias. Jo, det gjorde då skulle vi typ...
På dagen skulle vi typ spela minigolf, alla bada, och sen på kvällen skulle typ vi ha storfest typ. Ja, världen går rummet. Avbryt mig inte. Hjälp. Såhär att äta mat och sånt. Och missa det. Fråga 3. Eller 4. Vad längtar du mest till 2015? Jag längtar efter båten. Vi ska åka på båten 2 veckor. Ja, och det är därför jag längtar. Ja, men... Jag får ligga i ett bollhav. Ja, men till nästa år, vad längtar du då efter? Det är en svår fråga. Vi har typ pratat om att vi ska åka till Liseberg nästa sommar. Eller Legoland. Ja, det ska vi! Men... Au! Eller typ Legoland. Det där gjorde ont. Och det ser jag mest fram emot. Förlåt, killen. Hon tycker inte vad förlåt. Men Elias, vad längtar du till 2015 då? Okej, vi lovar att inte vara dumma med. Det var tanslar. Inte vara dumma med. Okay. Men vad längtar du till 2015? Det är en svår fråga. Du kanske fyller 7 år och börjar ettan. Jag längtar efter nollan! Amber. 5. Vilket minne skulle du vilja upprepa? Att jag saknar en gammal mormor. Ja, hon gick bort. För ett par månader sedan. Ja, hon dog! Jo. På ett sjukhus! Ja, hon somnade in allt det. Men det... Alltså, jag skulle nog vilja upprepa minnet när Elias föds. För det... Det är ditt bästa år. Det minnet skulle jag vilja upprepa till. Jag vet varför jag grät, för jag saknar gamla mormor. Ja, kul. Förlåt, jag har inte duschat på ett tag. Fråga 6. Om du skulle åka in i framtiden, vad skulle du då vilja göra då? Jag skulle vilja åka tillbaka till framtiden. När jag föddes. Men om jag skulle åka in i framtiden, då skulle jag typ säga hur jag typ kanske 20 år framåt i tiden. Då skulle jag typ vilja säga om jag har fått några barn, om jag har hittat någon man. Hur jag typ ser ut så... Allt det. Det skulle jag vilja göra. Jag saknar verkligen min 4-årstid. Mm. Om 0 år. Om 1-årstid. Om min 2-årstid. Om du fick vara en kändis i 2 dagar, vilken skulle det då vara? Mm. Är det One Pie Diaries som spelar? One Pie Diaries. Ni har väl hela One Direction. Men sluta. Nej, du sa att vi inte skulle vara dumma med. Ja, men... Du började, då skulle jag nog vara... Vad heter hon? Vänta lite. Ja, men hon typ sen spelar Anders. Elina! Ja, jag skulle typ vilja spela henne. Eller vara henne i 2 dagar. Elias, vilken kändis skulle du vilja vara? Jag vill vara ett annat band. Typ handelsbrandband. Jag vill vara en av... Halleluja! Vad ska du vilja hända 2015? Jag vet inte. Att bli polis. Nej, 2015. Jag skulle typ vilja hända 2015 när jag börjar sjuan att jag får bra betyg och sånt. Att jag får bra betyg. Och Elias ville nog ha mer lego. Jag vill ha lego med mitt lego! 9.
Vem skulle du vilja träffa i en smak och ta bort? Gammal mormor. Jag skulle nog vilja träffa vår riktiga morfar. Jag skulle vilja träffa gammal mormor och vår riktiga morfar. Ja. Vår riktiga morfar. Håll på för länge sedan. Fråga till er, sista fråga. Om du vann 1 miljon, vad skulle du då göra? Jag vann massa med Lego Kimo. Jag skulle nog åka utomlands och typ köpa en båt, kanske. Och en ny dator och en kamera, kanske. Hallå! Kanske ett Xbox om jag vann 1 miljon. Men det här var i alla fall det life pack. Så kolla in snart igen så hörs vi i nästa video. Hej då!